ju finna tröst. Men Ruben kan hyvlar och han hyvlar hårt, för nu ska slemstrutarna på han springa bara bort. Ryck upp dig på ben, komma på ben. Det finns någon som har det värre än du. Bläng en sväng på Ronny, kolla Ronny, han har det inte lätt. Ronny generös vill alltid bjuda på sin kropp. I 999 fall av 1000 blir det stopp. Han har trixat, att och juckat, han har jobbat med massage, men har alltid fått i nyllet att de längtar efter lag. Jag fattar Ronny, stackars Ronny, ingen kan väl ha det värre än du. Men vem är Lasha? Vem är Lars? Som är så jävla cool. Lasha är en saftig bit på 1,93, lika lång om inte längre, är hans glädjespridare.